Hur mycket får man betala för en läsk och 4 stycken pizzor? Ja, vi börjar med att skriva ett uttryck för hur vi ska räkna ut det. Läsken kostar 20 kronor plus 4 pizzor som kostar 50 kronor styck. Här har vi uttrycket för hur vi ska räkna ut den här uppgiften. Vi kan ju börja räkna ut pizzorna för sig. 4 gånger 50 är lika med 200. Och sen läsken plus pizzorna blir då totalt 220. Alltså så får man betala 220 kronor. Eller är det verkligen så? Man skulle kunna skriva så här också. 20 plus 4 gånger 50. Och istället räknar vi ut 20 plus 4 först. Och då får vi det till 24. Och sen får vi ta 24 gånger 50. Och då kommer vi få det till 1200. Och man får betala 1200 kronor för läsken och pizzorna. Men en läsk och 4 pizzor kan ju omöjligt kosta 1200 kronor. Så den här uträkningen är fel. Så, för att få rätt när man räknar har vi regler för vilken ordning vi ska räkna allt. Inom matematiken har vi något som då kallas för prioriteringsregler. Och det går ut på att man alltid först ska räkna parenteser om det finns i uppgiften. Sedan räknar man multiplikation och division. Och till sist räknar man ut addition och subtraktion om det finns något i uppgiften. Vi tar några exempel på hur vi kan använda våra prioriteringsregler. 8 plus 3 gånger 5. Vi har tecknat uppgiften och nu tittar vi vad är det vi ska räkna ut först. Jo, multiplikation ska räknas ut innan vi tar additionen. Jag drar ett streck under för att se själv vad det jag ska räkna ut. 8 plus 3 gånger 5 är 15. Och 8 plus 15, det blir ju 23. Om vi istället tar 35 delat på 5 minus 2 gånger 3. Vi tecknar uppgiften. 35 delat på 5 minus 2 gånger 3. Så drar jag streck under det jag måste räkna ut först. Och division och multiplikation ska räknas ut innan vi tar subtraktionen. 35 delat på 5, det blir 7. Och minuset stannar kvar. Och 2 gånger 3, det blir 6. Så 7 minus 6 kommer vara lika med 1. Och 6 plus 12 inom parentes dividerat med 2. Jag tecknar uppgiften. 6 plus 12 dividerat på 2. Och parenteserna ska ju räknas ut först av allt. Jag drar ett streck under där för att jag ska veta det. 6 plus 12, det kommer ju bli 18. 18 dividerat på 2 kommer bli lika med 9.